10 000 döda kvinnor och barn under knappt 2 månader. Vad tänker du om de här siffrorna? Ja, siffrorna stämmer säkert även om de kommer från Hamas hälsoministerium. De brukar stämma under tidigare krig, och det enda kontroversen har varit så bara att Israel hävdar att det är en större andel Hamas-män och väpnade män som är döda. Men siffrorna stämmer säkert, och det är ett osedvanligt blodigt krig, och det beror på främst på grund av starten att Israel överrumplades och chockades av Hamas massaker på mer än 1000 israeler och kidnappade 240 som beslutade sig för att slå tillbaka. Målet med kriget, som man säger, är att göra slut på Hamas en gång. Jag filmar nyheterna. Tror du vuxna kommer kolla på det? Tack för att vi fick vända oss till dig denna dag, när det alltså står klart att det blir ytterligare 2 dagars vaccin. Men vad tror du? Och det har ju alla varit överens om. Det här behövs varenda dag av vapenvila. Är obeskrivligt viktigt för inte minst civilbefolkningen. Vi fortsätter såklart att följa det här i vår nyhetssändning. Ja. Framåt också under kvällen. Men nu så ska vi byta ämne, för nu ska det handla om en gratulation och inte vilken som helst.